Helt vardags roll igen. Jag är hemma, jag lirar fortfarande. Jag ska ta snart till kyrkan, inte än, men snart. Jag är nästan färdig med frukost. Alltså nästan, jag säger inte vad det är, men jag säger att jag har en tjej, bara så här. Jag har en tjej, jag har alltså en tjejgrej. Så ska jag bara säga egentligen. Så här att jag ska snart till kyrkan. Sen vad det ska vara, jag har det snart. Idag är det 1 maj faktiskt. Det är i höst och väldigt fint väder ut, verkligen. Jag har inte sett någonting än av Rångdal än, men det kommer säkert snart hoppas jag faktiskt. För att då har jag kanske inte hunnit med att lägga upp någonting än på Facebook och Instagram än så länge. Men det kommer säkert snart hoppas jag. När vet jag inte, vi får se. Min pappa har jag åkt, eller ja, min brors pappa, eller mina bröders pappa. Jag säger så här att den här vloggen är ju vår vlogg egentligen. Det är inte, utan den här vloggen är en tandborstad, eller jag vet inte vad det är. Utan det är helt annat faktiskt. Det är så här att den här vloggen är just om, inte om maj heller egentligen. Faktiskt, det här är inte, utan snart, inte ens snart, ska jag åka till Grekland, inte så långt kvar. Och Tindra säger att jag går på Håkan Hellströms konsert. Och det åkte jag också hit till och med. Faktiskt, bara en sån sak. Det är fast det. För att hon ska ha sig i slutet av augusti faktiskt. Och Dagens Nyheter är ju som det, att hon ska det också. Tindra ska gå på Håkan Hellströms konsert i slutet av augusti. Som vi säger i den här vloggen. För det samtidigt, hon älskar Håkan Hellström jättemycket. Det gör hon kan alla hans låtar. Faktiskt. Och han är hennes största idol. Sen när hon var liten. Hela hennes familj älskar honom. Jag själv älskar honom. Men han är också en av mina största idoler. En av dem. Faktiskt. Jag har varit tre största idoler. Jag har inte sagt innan. Mina tre är Håkan Hellström, Ed Sheeran och Rongdahl faktiskt. Förut ett tag så var det ju EM, då var det EMD, också Rongdahl då. Och även Backstreet Boys faktiskt. Förut men inte längre. Eller ja, inte längre. Men just nu är jag Backstreet Boys mina favoritband faktiskt. Jag kanske har sagt det innan. Backstreet Boys är en, vad säger man, en pojkgrupp faktiskt som, eller ja, en grupp av killar som gör låtar. Och jag har gjort en av låtarna som Tindra haft på sin student faktiskt. Faktiskt, en liten version, en rockversion av den låten. Nej, I want it that way. Det låter faktiskt, I want, ja, det låter faktiskt. Tell me why ain't everybody? Tell me why ain't everybody? Tell me why I want to hear you say I want it that way. Det låter ju faktiskt I want it that way. Ja, I want it that way. Det låter faktiskt I want it that way. Faktiskt. Och det låter jag hade Tinnas på sin student faktiskt. Och jag hade inte det, jag hade Tinnas också förut lovat. Det var side, it's all you faktiskt. Be alright, side, see you hard time. This is so all you, side, shine, so all you. Det låter vad det faktiskt, som jag hade från min student. Faktiskt, jag kan inte sagt innan. Jag var så olika år. Som jag och Tindra tog studenten. Jag tog studenten innan Tindra. För jag tog studenten 2 år innan henne. 2018 tog jag studenten. Faktiskt. Det är ju det jag säger. Då var bara jag 21 år, då var jag bara 21 år gammal då. Då var jag så här stor. Då. Men Tindra var då 18 bara då. Och sen 2 år efter 2021 då när pandemin var. Förlåt att jag sa det, men det var då. Då, jag hade ju sel på min student, men det hade inte hon. För att pandemin körde allting. Då var jag egentligen skiten, för att jag sa det andra. Men jag var egentligen skiten. Faktiskt.
Jag säger skit på det, bara för jag gillar inte det andra ordet. Då vill jag ju corona. Det är egentligen, jag vill inte säga det egentligen, men jag säger det snabbt bara. Nu tar jag bort det. Glöm vad jag sa. Men, ursäkta, jag roppade med allt. Alldeles utom. Så. Hon bara en röd matta. Då var på sin student. Hennes syrra Julia, hennes bil var inte pimpad dock, men det gjorde ingenting, men hon tindrade mot fick bestämma låtarna och det två var runt det kvarteret. Då borde hon i styrningsvägen då, men längre. Jag kan inte passa på att säga det nu att nästa vlogg är om det. Tindra bodde på styrningsvägen i Floda för, ja, innan. Faktiskt, jag kommer göra en vlogg på det sen också. Och det är också till och med. Nästa vlogg är också om det, till och med. Tindra bodde på Stenhusvägen i Florida innan hon flyttade från mig själv. Så blir det, då är det nästa vlogg så är det om det till och med. Tindra bodde på Stenhusvägen i Florida innan hon flyttade hemifrån. Faktiskt, och det sa hon just. Det har jag och nu bor hon mera i Florida fortfarande. Men annanstans i Florida faktiskt. Så det var någonstans. Jag säger så här bara. Bra i vägen bara. Så ska jag säga bara egentligen. Och så kan bli också faktiskt om det. Att hon bor där nu. Faktiskt. Och jag däremot bor ju här också. Men inte bara det. Jag bor ju också i Stenkullen. Men sen är det Valsas i Stenkullen. Men jag bor väl där. Det gör jag. För jag själv har flyttat härifrån. Faktiskt. Jag har inte sagt innan. Och det kommer jag på lite nu också. Victoria har också flyttat hemifrån. Typ ungefär så. Jag hoppas att jag har flyttat till Stenkullen, faktiskt. Victoria har flyttat hemifrån till Stenkullen. Ungefär så kan jag göra. För det är sant, det har jag förra året. Jag måste ge upp det här snart innan hon kommer. Jag vet, mamma. Jag hör henne. Jag har först med sina till min nyskötsel till. Det är den här. Den här till min tjejgrej. Så jag är klart med vloggen först bara. Först måste jag göra klart med vloggen och sen ska jag göra det. Just det, det är så mycket ni också. Jag bara packar, jag bara, om det inte är så förberedde jag nämligen för just. Men jag var just, för jag ska åka hem sen idag. Hörru du, ska du gå på toa eller? Jag ska det. Ja. Så. Oj, vad är klockan? Det är väl klart här först bara. Jag var inte klar. Jag är snart klar ändå med vloggen bara. Så ja, jag måste snart säga då till er. För jag ska hinna gå till rätten innan vi åker. Jag kan inte sagt att familjen har faktiskt köpt två nya dukar faktiskt. För jag har den andra duken. Faktiskt den här rosa duken som hade förut här faktiskt ett tag. Den har jag fått sedan igen. Och det är därför har mina föräldrar köpt nya dukar.
Här inne, jag kan inte sagt innan. Det kanske ser det här. Då blir det också en vlogg på det senare också. Efter jag har gjort de här vloggarna om... Först om Tindra. Och sen först... Just... När hon bott inne och bor numera. Och jag bor. Och sådär. Men sen inte var det så att man ser bara sig till dem. Men efter det kommer jag göra en vlogg om det. Victorias föräldrar har köpt nya dukar. Typ. Det är vardagsrummet. Typ ungefär så. Men just, Victorias föräldrar har köpt nya dukar till in till typ. Ja, Victorias föräldrar har köpt nya dukar. Bara till till vardagsrummet typ. Egentligen. De har köpt faktiskt nya dukar helt enkelt. Jag kan börja som, vad på det? Victorias föräldrar har köpt nya dukar. Som missade den vloggen. Så att lite vloggar kommer det härnäst och så får jag se så enkelt vad Rangdahl har tänkt, så att säga. Men vad de har för på gång faktiskt. För snart den 8 maj så ska jag mig iväg. Så missade det. Jag ska just snart ge morgoning. Den riktigt snart. Jag säger då till er nu, men innan jag säger då ska jag säga en annan sak. Nästa vlogg som kommer härnäst så är de Tindra. Och sen, jag hoppas att jag ska säga att om ni vill se mer om mig och kanske om varandra också så kommer det självklart en nya vloggar helt enkelt. Det kommer bland annat om först två av Tindra och en av mig och sen om de här dukarna. Och sen kommer jag också en till vlogg också såklart, om här såklart. Ja, faktiskt. Jag har redan gjort vlogg. Jag ser det nu. Förlåt, jag sa det. Jag sa fel. Glöm vad jag sa. Tack brorsan, jag sa fel egentligen. Jag tar också en vlogg om våran eldkamin här hemma. Så missade det. Och jag var varm och glad. Så missade det. Och det är inom julen. Men ändå. Väldigt tidigt. Men ja. Men så missade jag de här vloggarna nu. Och om ni vill. Gå in på mina videos, mina Tindras videos på YouTube. Så gör bara det. Vi vill det. Så missa inte de här vloggarna nu. Nu måste jag gå till toaletten nu innan vi åker. Så missa den här vloggarna nu. Så vi ses snart igen. Och vi ses en dag. Jag kommer hem sen. Jag kommer tillbaka hit sen igen. Även till kyrkan. Så missade jag det. Vi ses då. Och då blir det den vloggen om Tindra. Så missade det. Ha det bäst hjälpa. Ha det här vår nu. Glad vår och ha en härlig härlig dag idag. Och gå försiktigt ner på Valborg.